Hej och välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Ludvig Svensson och är Life Science-analytiker här. Jag har nyligen tagit upp Calliditas Therapeutics till bevakning och tänkte egentligen gå igenom caset lite här och vår syn på bolaget. Så kort sagt är Calliditas Therapeutics ett särläkemedelsbolag och man utvecklar då Nefecon som är ett läkemedel för IgA-nefrit. Och enligt vår bedömning har det här 95% sannolikhet att nå marknadsgodkännande. Och det här beslutet väntas då senast 15 september. Det här skulle möjliggöra för en marknadslansering i USA under Q4 2021 och Q1 2022 i Europa. Nefecon är en omformulering av en redan välkänd substans, budesonid. Och den här används frekvent inom många andra indikationer, till exempel i astma. Ja, det är verkligen sanningens ögonblick här nu för Calliditas. Man står inför en väldigt avgörande period och det här beslutet då som väntas kommer att sätta prägel på bolaget och framtiden på bolaget helt enkelt. Vid godkännande och positiv försäljningsutveckling så ser vi att aktien kommer att stå minst dubbelt så högt inom 12 månader. Man har också Centanaxib som en ytterligare option i caset som man utvecklar inom lever, sjukdomar och onkologi. Vi kommer inte lägga så mycket fokus på den här i den här dragningen då, i och med att det är Nefecon som är caset just nu och det som är den viktigaste händelsen i närtid. Vissa av de här siffrorna ni ser på bilden är inte uppdaterade från min initialanalys, men estimaten är korrekta. Lite kort om sjukdomen, IgA-nefropati eller nefrit. Det är en kronisk njursjukdom och orsakas av en autoimmun reaktion egentligen. Sjukdomen den påverkar njuren, men man tror att den har sitt ursprung i tarmen, då, i tunntarmen. Det är den dominerande teorin. Patienter riskerar att hamna i terminal njursvikt över tid och då finns det bara två behandlingsalternativ. Det är antingen dialys eller att om man har turen då, erhålla en njurtransplantation. Det finns som sagt inga godkända läkemedel för den här indikationen, utan blodtryckssänkande läkemedel de används off-label för att kontrollera patienterna. Och i lite allvarligare fall så används systemiska steroider. Om man ser att patienten blir sämre och sämre så tvingas man sätta in det här. Det dåliga med det här är att de har väldigt starka bieffekter. Och det gör att man inte använder det brett idag för de här patienterna. Nefecon, lite kort om det. Det är som sagt en omformulering av budesonid. Och innovationen ligger just i själva formuleringen. Där man har egentligen samma mekanism som vanliga steroider, men den här utsöndras då lokalt där man tror att sjukdomen har sitt ursprung. Och det här är då förhoppningen att man ska visa på en bättre säkerhetsprofil än systemiska steroider. Då. Och det här är ju också något man behöver inte ha lika hög dos egentligen om man har visat det i fas 2 och fas 3 studier att det blir en väldigt god effekt av det här. Som sagt, en kärna i vårt case är att vi ser en väldigt hög sannolikhet för att det här blir godkänt. 95% har vi satt. Och vi grundar det här egentligen på fyra huvudantaganden. Och det är just att det är en välkänd mekanism och en välkänd säkerhetsprofil. Det finns en väldigt omfattande säkerhetsdatabas för just budesonid, har använts väldigt länge. Nefrologer vi har pratat med, de anser att effektdatan är stark och kliniskt relevant. Dels reduktioner man har sett i proteinuri. Men samtidigt är man också väldigt positiv, framförallt då till att man har sett en stabilisering i njurfunktionen under studieperioden. Vidare så har Nefecon erhållit ett priority review från FDA. Och det här innebär då egentligen att man granskar ansökan snabbare. Och just för sjukdomar där det inte finns några behandlingar och där det finns ett väldigt stort behov. Och det är just för att få det till patienter snabbare. Man ska också komma ihåg att godkännandet sker på en accelererad basis. Och vi antar att det här innebär då att det är en lägre ribba för regulatoriska myndigheter att faktiskt godkänna det här. I och med att man måste se i den här konfirmerande delen av studien att man visar på en förbättring vid 2 år i njurfunktionen. Och visar man inte det, då kan man helt enkelt dra tillbaka marknadsgodkännandet. Och vi tror just att det här faktumet att man godkänner det på en accelererad basis gör att ribban inte är lika hög och man förlorar egentligen inte så mycket på godkännare, tror vi. Bara för att visa lite kort här då, så det är naturligtvis svårt att bedöma exakt hur aktien kommer gå vid ett godkännande respektive nekat godkännande, men
Nedsidan ser vi i alla fall som större än uppsidan om det skulle bli ett negativt besked respektive positivt besked. Och det är viktigt som en investerare att ha med sig att även fast vi ser en väldigt bra chans för godkännande så är nedsidan stor om de här 5% skulle inträffa helt enkelt. Och vad kan gå fel då? Ja, det som vi ser skulle kunna gå fel är att FDA är konservativa på den här proteinuri-endpointen och helt enkelt vill se tvåårsdata för njurfunktion, alltså den här B-delen, innan man godkänner. Men vi ser inte att det här är särskilt sannolikt egentligen. Med den datan som finns på bordet idag och det vi vet så bedömer vi att proteinuri är en väldigt välarbetad och väletablerad markör just som FDA har gått med på. Så att man skulle backa nu, det tror vi inte riktigt på. Och andra konkurrerande projekt har också proteinuri som primary endpoint i deras studie, så då skulle man i sådana fall så att säga förskjuta hela den pipelinen också, och det tror vi inte är särskilt sannolikt. Men som sagt, vad vi vill säga är att man ska ha med sig att nedsidan är stor om det blir negativt utfall. Rent kommersiellt så förväntar vi oss ett väldigt snabbt marknadsupptag, och det här är egentligen då för att det är en väldigt stark data, det är en oral formulering och det finns inga godkända läkemedel, så att vi tror att tröskeln är inte särskilt hög för nefrologer att testa en kur med Nefecon för sina IgA-patienter. Och man har också sett rent empiriskt att läkemedel som får ett väldigt snabbt marknadsupptag tenderar att fortsätta att sälja bra, så att det här kommer bli något som är väldigt viktigt för investerare att bevaka i fallet Caliditas, hur den här initiala försäljningen tar fart. För det kommer också visa på fortsättningen, tror vi. Och kassaflödespositivitet räknar vi med på årsbasis 2023. Man behöver ingen sådär jättestor styrka just eftersom det är en orphan-indikation. Och man pratar runt 40 säljare och sen ska det vara lite market access-personer och sånt. Så vi tror att det här kommer att bli ganska höga marginaler här och lönsamhet kan nås ganska snabbt. Och vi ligger lite över konsensus när det gäller försäljningen i och med att vi tror på något snabbare marknadslanseringen än det som finns i marknaden idag. Avslutningsvis, värderingen. Vi har gjort en sum of the parts där vi ser ett värde på 260-270 kronor per aktie. Och Nefecon inom IGA, det är just huvuddelen i caset och representerar över 90% av värdet. Så att det är ju verkligen kritiskt för bolaget att få godkänt här. Det var väl det. Hoppas att det gav någonting. Tack så mycket.